Nu är vi up and running. Okej? Satan i gatan. Det är så jävla kallt när vi står här på Sosta bänken. Men du. Idealodi. Nu är den ute. Men jag har ju också min på mig. Ska jag behöva knäppa upp eller? Nej, visst, du syns ju. Idé. Så har vi Bernevall här också. Precis. En ny del av... En ny del av vårt kära prateri. Höll jag på att säga. Det är Råte. Ja, då är Råte. Men du spelar in bild nu och... Nu pågår bildinspelning. Men precis, vad härligt. Du ska bara klicka på den här knappen för Och så ska jag sparka igång det. Yo! Välkomna tillbaka till Kilometri d'Amore med Christian Borell och mig då, Thomas Wilbacher. Det är läge och sparka igång. Nu kör vi. Yo! Christian, vill du öppna? Jag vill öppna. Med nyheterna. Ja, med nyheterna. Det finns ju många du nyheter. Du åker till Göten imorgon. Precis, och du vet vi vad jag ska reda ut där. Det vill säga, jag ska kolla, har plaketten på Selmosson-statyn kommit upp? Eller är det så att den, man på något sätt fortfarande drar den otroligt fina statyn som ju faktiskt bara är en fotboll? Drar man den i smutsen genom att ha den fullt ut upp eller något? Det ska jag göra, bland annat. Och sen en till grej som har hänt då, det är att den första prenumerationstishan, Kilometri d'Amores fina t-shirt-prenumeration, som fortfarande går att inhandla. Då får man 5 t-shirtar från och med nästa tisha som vi inte än vet motivet på. Ja, märk väl, man kan ju inte handla den första bara för att vara väldigt tydlig. Nej, Idealodi, som vi nu alla känner till, var den första tishan. Den är, går inte att köpa, utan den är avverkad. Vi har ju en t-shirt så att säga över, men den går in i vårt arkiv som vi håller på att skapa nu. Det finns ett arkiv, precis. Det är Il Calcio al Corso är ju mångt och mycket, och Kilometri d'Amore är ju en del av ilcalcioalcorso.org. Orgen är ju mångt och mycket ett arkiv. Ett bibliotek. Så är det. Så vi ser på. Och igår då så kunde man ju se på webb-tv på fotbollskanalen. Vi är överallt. Kalle Törnqvist som är en mentor för mig om dagarna. Eller vad säger. Men så, man kan väl säga så här. Vi analyserar omgången tillsammans, jag och Kalle, vet du, inför varje. Han håller på med betting precis som jag. Det jag tänkte säga att det är också det enda sättet och enda tillfället där du faktiskt kan nämna det ordet som jag inte tänker ta i min mun. Men som du nyss tog i din. Vadå? Då? Ja, du sa just ett ord. Betting? Nej. Jag har fotbollskanalen. Ja, jag sa ingenting. Och du, nej, har sagt det två gånger. Nej. Nu får det fan räcka. Men t-shirten var tydligen jättefin. Ja, det fick ju stort genomslag på Twitter. Det var ju en person som hade sett det där och bollat upp det. Det är det ena då, att den har kommit ut och vi är väldigt glada över det. Din resa är på väg att bli full, som du gör ner till Lecce. En plats kvar. Om det är någon nu som känner att en Lecce-resa i april är en omisslig del av ett april, så finns det en plats kvar. Då är det läge att hugga nu också. Ja, kan vara läge att hugga nu. Och det kan hända att det också är igång när ni faktiskt lyssnar på det här. Mm. För att det kan ju hända att någon hugger på den idag eller imorgon. Inte vet jag. Men det ser ut att bli en stabil övning. Till nyhet då, det är att vi spelar ju in det här programmet nu via webcam. Ja. Så att förhoppningsvis, nu kommer det förmodligen inte funka, men förhoppningsvis så kommer vi att kunna lägga upp det här på en YouTube-kanal så man även kan se oss nu vi står och pratar. Precis. Och vem vet, det kanske blir liksom lite extra material efter, under, eftersom Kim Wirsén, vår direktörtekniker, ofta klipper programmet och tar bort sattyg som sägs. Ja. Ja, men till exempel om man hade sett hela valspecialet med Rocco Poncius, så hade man fått ganska mycket smaskigt där i efterhand. Det måste jag säga, eftersittningen där var... Jag var inte att leka med, den var bra. Ja. Och om videon... mycket hetare än så att säga, själva... Helt klart, och den var ju på italienska också. Ja, så det var många som kanske inte har fått så mycket utbyte, hade fått så mycket glädje av den. Ja, men en till nyhet då är att Il Calcio al Corso, som är samlingsbegreppet för det vi håller på med någonstans. Sen finns det en massa olika binari. Man kan väl säga att den är samlingsbegreppet för allt som är bra här i världen. Ja, det kan man säga. Sen vet ju vi också att det är inte bara fotboll och italiensk fotboll som är bra. Utan det finns många grejer där ute som är bra. Och är de då tillräckligt bra, då tar vi in det in i familjen. Ja. Och då är ju, vad är nyheten då? Du presenterar som nyheten är ju att vi kommer scouting. Ha vi kommer att ha en ny binario helt enkelt. Ja. Och så är det. Adoe rote, det vill säga på två hjul. Vi kommer att ägna
en del av vilka alltså en kors och en del av orgen, en del av biblioteket kommer att innehålla cykel. Ja. Och inte vilken cykel som helst, utan en cykel skriven av en... nu vet inte jag vad Sirius supporter heter på italienska, men... Tifosi Siriusiano. Siriusiano måste det ju vara såklart. Inte att förknippa med Sirioio. Slash romanista. Det är Bernevall, den yngre... Är det så? Som går in här. Den äldre här gör ju också runt. Den äldre har väldigt fina t-shirtar han har. Ja, men kul, välkommen. Och du står med en liten... Det är kul att visa den för kameran i alla fall. Här, ja, så faktiskt, alla som förmodligen inte kommer se. Västra sidan. Västra sidan, vad är det för något? Sirius Ultras. Låter livsfarligt. Det är rätt så lugnt faktiskt. Snyggt. Du har en blåsvart halsduk på. Ja, men den är ju Sirius. Ja, det får inte förknippas med Inter på något sätt. Nej, men det är bra. Men han har en jättefin penna, Bernevall. Och det kommer ni märka snart på orgen helt enkelt. Så vad har han för penna? Är det en Mont Blanc-penna? Ja, jag vill säga första gången jag träffade Bernevall var ju uppe på toppen av Mont Blanc. Så att det förmodligen har han en Mont Blanc-penna. Så är det. Vi kan också lägga till här, om ni undrar varför vi står... Varför vi låter som vi låter och varför vi rör oss som vi rör oss, så är det att det är det överlägset kallaste kilometer om året hittills. Det har varit mycket, mycket varmare hela vintern. Just nu är det kallast. Det är så jävla kallt så att det är löjligt. Bara så ni vet. Det är ju skönt att vi har varandras värme då. Vi är ju en familj. Om vi går över och pratar lite calcio, så såg ju Milan ut att kunna gå mot en kvartsfinal i Champions League. Ja. Och det tyckte vi var väldigt roligt, och vi värmde upp inför den matchen med att vara emot tiki-taka. Och då, för att presentera ytterligare en nyhet, så där borta på Walk in Town så finns det en t-shirt. Det finns två. Ja. Det finns en t-shirt, den första som såldes faktiskt, Contro tiki-taka, som jag håller värmast, en latino-tröjan av det här. Sen finns det en Borrell style som heter Tiki-taka is dead. Som har så många bottnar så att det krävs inte bara ett program utan flera program att reda ut vad egentligen is dead. Men man måste ju fatta Så är det. Men det kan man gå in och beställa det. Och sen så får man den efter några... Beställ båda två så får man den efter någon vecka. Man pratar med producenten på Twitter och så reder han ut hur absolut. Den kommer väldigt fin och den kommer vi ha på snart. Så är det. Men för att prata vidare om den här matchen kan man säga att allting, höll jag på att säga, såg ju bra ut. Det blev i tre minuter? Inte så länge, men är det så att du faller och inte faktiskt går fram emot någon som har ett skottläge, då kanske man får skylla sig själv lite grann. Och precis nu så är någon som håller med här. Man måste rätt till. Sen betalar man ju också priset för att, när konstant jobbar interception så blir det inte heller alltid så jävla bra, eller hur? Så är det. Mot tiki-takan. Mot tiki-takan, helt enkelt. Ja, men du gillar ju inte konstant försvarsspel, det är ju förstått. Nej, men flera som inte emot. Jag gillar däremot konstant, har inga som helst problem. Började ju som central inne i mitt fält, där det såg bra ut. I ett Kiev som... Eller man kan säga att det är många spelare som har startat och fått sitt genombrott i Kiev och sen gått vidare. Omskolad faktiskt i Genoa till vänsterback en gång i tiden. Och man trodde att han kom till ett Milan och kanske så då skulle kunna få vara en turnover-spelare, en rotationsspelare på mittfältet. Blev till slut vänsterback. Det man kan säga där, man är ju lite svag för de här när folk... Alltså vi gillar ju när en väldigt intelligent sportchef eller väldigt intelligent tränare gör någonting med en spelare. Jag säger inte att byta position är ett självändamål, men vi är ju lite svaga för, t-shirten vi har, Ideologi handlar ju om att utnyttja någonting optimalt på ett sätt som kanske inte var tänkt från början. Ja. Då kan man säga att Ideologi funkar. Bland det svåraste man kan göra inom fotbollsvärlden som tränare eller som sportchef. Ja. Ideologi funkar lite bättre än idé konstant. Ja, men absolut, och du riskar ju
ganska stort. Jag menar, för går det inte bra så står du där precis, med skägget i brevlådan och alla säger, vänta nu, fan, fattar du inte det från början? Liksom? Ja, nej, men, okay, jag men, brukar använda begreppet, där står det där med kuken i hand, men det kanske vi inte ska göra det. Ja. Nej, du... Ja, nej men vad säger vad man vill. Nu får du klippa bort Kim. Det, det blir ju väldigt spännande nu tycker jag. Alltså hela Milans uppenbarelse. Vad ska Milan göra nu? Ja, vi vet ju lite grann vad Milan ska göra nu. Det vill säga att de ska lyfta in. Det ska vara lite Saponara, det ska vara lite Salomon, det ska vara lite hit, det ska vara lite dit. Det finns ju fortfarande väldigt mycket grejer som inte fungerar som alltså optimalt för att vara ett riktigt fint Milan. Och vad ska de då göra? Och då tycker jag att det blir extra spännande nu, för jag menar, de lever ju faktiskt i en liksom post, varsågod, vi ger bort Pirlo, här Jove, ni får Pirlo av oss, för vi har fått för oss att vi någonstans inte har råd och ja, man kan diskutera varför de gjorde som de gjorde, de ville göra make a point och allt det där hit och dit. Nu är man i den diskussionen, alltså man har gett bort Pirlo. Nu kommer man just eventuellt hamna i en situation igen att man har gett bort någonting. Det vill säga man gav bort Ibra, tyckte att vi måste ge bort Ibra. Och nu är det ju jävligt mycket snack någonstans om att Ibra faktiskt är på väg tillbaka till Italien. Och då kommer det vara, hur kommer det vara att vara Milan om Ibra kommer tillbaka och går bra? Och det är ju Juventus vi pratar om då. Då kommer en Milan-spelare till som har firat, kanske inte stor, lika stora grupp som Pirlo, men ändå var viktig och Bandiera och allt det där. Orkar Milan Bandiera var ju stort, stort. Ja, men kanske var för stort. Ja. Men alltså, orkar Milan är en stor spelare till som kommer var och laget, sådana. Och det håller jag med om. Och det är ju, det måste ju bli det måste ju bli jävligt jobbigt för dem. Den enda bedömningen jag kan göra helt enkelt. Men vad vet jag? Jag är inte Galliani, utan Galliani har väl säkert en lösning på det och den så intressanta frågan är... Han har ju värvat Balotelli, där pratar vi om en spelare som är tifoso, nel cuore, och som är ung, som vad man i alla fall kan tro har en ganska stor framtid i Milan. Och det får han ju se till att spela det kortet något så in i helvete, och det vet vi att Galliani kommer att göra. Alltså man har ju sin top player. Frågan är bara... vem det är som kommer att träna det där Milan. Nu är väl känslan lite grann att det finns en besvikelse kanske till och med hos Galliani, men framförallt hos Berlusconi över att Allegri faktiskt inte lyckades sätta det där. Jag ska inte säga att det var ett perfekt utgångsläge, men det var ett väldigt fint utgångsläge och han lyckades faktiskt inte. Han gjorde en väldigt stor grej av att spela Silvio style, det vill säga här ska vi åka, vi ska vad då ligga på försvar här, vi ska komma här, vi ska köra fyra. Jag tycker det med all rätt. Ja, men med all rätt, men nu flyttar matchen som den gjorde och ja, då är Silvio sur helt enkelt. Och är Silvio sur så det är väl egentligen det bästa argumentet mot att det är bye bye Allegri. Ja, jag vet inte om det är det här, alltså om det är bye bye Allegri för mig. Då är det redan innan och då är det redan bestämt och då finns det redan liksom en sån tydlig vilja från någon i klubbledningen, om det nu är Berlusconi med flera eller ensam. Och har absolut ingenting att göra med den här matchen. Även om den kan vara en liten faktor, som, eller liksom ett litet kort att spela ut sen när han väl får gå. Men det viktigaste av allt. Och det, där liksom hans säsong kommer, där betyget på hans säsong kommer präglas av, det är ju om man går till Champions League eller inte. Och det är, jag har svårt att se att något annat lag där uppe i den italienska toppen ska slå dem. Som håller ångan uppe, de har ju ändå ett moment. Jag säger så här, att jag säger att Milan tar andra platsen, Napoli riskar för tredje platsen. Men det är någonting i Napoli som verkligen inte fungerar just nu. Sen var exakt men om du kollar, jag såg lite intressant statistik om vilka lag som hade de bästa anfallen. Och då kommer alltså, gemensamt då samtliga forwards. Så då kommer Napoli på en sjätte plats, tror jag. Ganska långt ner kan man tycka för ett lag som ligger tvåa och med en Cavani som har gjort 18 mål. Men det är just det som är problemet. Att Cavani är den enda spelaren som faktiskt levererar. Pander viker ner sig, han har inte gjort ett enda mål. Roberto Insigne, Roberto, jag vill alltid säga då Roberto. Han får spela ganska sparsamt, jag vet inte, det kanske är rätt. Men han gör inte så mycket mål när han väl spelar.
Då ska Hamsik då kliva fram och göra det istället. Men jag ser inte riktigt att alternativ eller the wingman som Cavani har är inte tillräckligt bra helt enkelt för att bära ett Napoli över en hel säsong. Och vems fel är det? Nu är vi på Bigon Junior. Men alltså, de som lyssnar på det här programmet skulle kunna få för sig att vi går väldigt hårt åt Bigon Junior. Det är ju snarare tvärtom så att vi berättar sanningen om Bigon Junior. En person som vi tycker bra om och så vidare. Mm. Nu börjar ju också spekulationerna såklart eftersom att Sarri och Bigon Junior kommer i paket. De var i paket ihop i Regina. De blev ett paket i Napoli. Nu är det ju mycket snack om att jaha, det här paketet ska skickas upp eller det hämtas upp till Milano av Moratti. Och det är ju inte så konstigt att den spekulationen är i full gång, det vill säga att det inte bara är ett tränarbyte på Stramaccioni som är aktuellt här, utan att även Branca riskar. Ja. Och det är ju självklart för alla som följer nu. Men det är en intressant situation i hela den italienska toppen. Men den enda som sitter säkert och som ändå tidigare flörtade lite med Oltre Alpi, eller säga Oltre Mare, det vill säga Conte, sitter ju ändå säkert att han kommer ju bli kvar. Men alla andra lag där uppe är det ju spekulationer. Ja, det är riktigt intressanta spekulationer. Och för Stramaccioni, alldeles oavsett hur han avslutar, om han tar Champions League-platsen, okej, okay, ja, då finns det en... Nej, precis. Det är omöjligt att han gör det, som jag ser det. Och jag tycker ändå att orden från Moratti, det känns som att Stramaccioni, jag ska säga, protestet funkade helt okej, okay, men inte tålamodet bra, ska jag säga, finns inte i en stor klubb som inte. Nej, men det, och då tycker jag, då måste jag också lägga till att jag tycker att om jag är helt rätt i att behålla honom säsongen ut, de ska absolut inte sparka honom här och nu. Nej, men det tror jag väl inte att de kommer göra heller. Nej, det kommer de inte göra. Och Figo verkar ju, signalerna därifrån också, att Figo verkar inte vara, han är tillräckligt klok för att förstå att det finns ingen uppsida. Det som skulle kunna hända, det är att någon av senatorerna liksom går in och går upp emot Stramaccioni. Nu verkar det ju ändå som när Cassano var sur och när det bråket uppstod, som att alla stod bakom Stramaccioni i slutändan och att Cassano liksom också på något sätt valde att rätta in sig lite i ledet. Han har ju blivit lite äldre, Cassano. Det hade ju mycket väl där och då kunnat blivit en riktig soppa i omklädningsrummet. Man kan ju konstatera att en person som försökte göra vad han kunde i den uppkomna situationen, Stankovic, och sa att ja, men det är alltid bra med lite polemik. Ah. Han fick väl inte riktigt rätt där, för att det gick ju bara att käppra åt helvete i matcherna efter. Så att Stankovic fick väldigt mycket fel där faktiskt. Men det var ett snyggt sätt att försöka rädda. Eller rädda, det är fel ord också. Men det var ett snyggt sätt tycker jag att hantera den här situationen. Ja, och nu har vi fått sällskap av en person som hävdar att Fiorentina spelar tiki-taka, vilket ju är jätteroligt. Ska vi ta den diskussionen? Det tycker också? Jag. Jag pratar ju gärna Fiorentina, vi pratar ju för sällan. Spanjol och sådär. Vilket var ditt fel, märkväl. Men långt innan den här stora, extrema Spanjolo-revolutionen. Ja, du skickar helt enkelt fel sms till mig, det är ju så det var. Eller så var det rätt sms. Igen? Ja, men det var ett tag såhär, så fort. Ja, nu är du på bild. Forza Roma! Så fort jag helt enkelt klickar till i min jävla inbox eller vad det heter på min mobiltelefon, så var det ett sms från dig som handlar om Spanien på olika sätt. Och en gång, ingen gång, två gånger var en gång för mycket. Det hände två gånger. Så att men det var väldigt roligt. Då kommer inte faktiskt ihåg vad det handlade om. Det handlade om katalansk korv och om biljetter till Santiago Bernabeu. Och det skickar man inte till mig ostraffat, utan då får man heta spanjol efter det, helt enkelt. Så därför är ju det här med spansk fotboll väldigt roligt att diskutera, framförallt i ett syn. Du är också på bild. Nej, kom igen då. Ecco vi presento un napoletano fiorentino, grandissimo tifoso della Fiorentina. Napoletano doc, eh? Sì, i primi 18 anni a Napoli, i secondi 21 a Firenze, dove ho imparato ad amare il calcio. Anche a parlare il vero italiano, Firenze. Esatto, sciacquarmi la lingua in anno e imparare che il tiki-taka è una grandissima cosa se fatta a Firenze. Il calcio fu fatto a Firenze. Ora vi saluto, ciao. A dopo.
där har ni alltså beviset på att bara för att man kommer från Neapel så behöver man inte ha alla rätt då. Och då menar inte jag mot Fiorentina, utan nu kan ju du ta upp det här då. Han säger det... att ni spelar tiki-taka. Ja, han skojar ju lite då att det var vi som... Han skojar lite med att den tiki-takan uppfanns i Florens, men den fotbollen som uppfanns i Florens, det är någon helt annan. Det är ju calcio storico eller calcio in costume som vissa vill kalla det för. Den riktiga fotbollen. Tiki-taka är någonting som har uppkommit senare på en helt annan plats. Men det Stefano vill ha det till, och det italienska medier ibland vill ha det till, för att de tycker att det är roligt att Fiorentina spelar med stor bollpossession, det är att det är tiki-taka fotboll. Men då tar jag då... det är ju du inte har det. Bevis här. Jag har till och med bevis att det inte är så. Det finns inget lag i hela det italienska seriesystemet, i alla fall det professionella, som har gjort så mycket mål på skott utanför straffområdet som Fiorentina. Och det är ju en av liksom anti-tiki-taka fasonerna som man kan hålla på med att skjuta utanför straffområdet. Och Fiorentina har då gjort flest mål av alla lag i Italien. Så utanför straffområdet. Messis första mål var alltså ett olycksfall i arbetet. Om den ens var utanför när man stod en halv meter innanför. Var innanför, vad vet jag. Och då menar jag, du står precis innanför straffområdet och stöter ändå inte. Lucatoni har ju gjort 7 mål och är näst målskytt i Fiorentina. Och han är en prima punta. Det är ju sånt som inte existerar i en tiki-taka-fotboll. Man kan inte ens stava till punta. Nej, och en Borja Valero har uppenbarligen ingenting att göra i ett Barcelona. Men han passar bra i ett Fiorentina. Så att, vi kan väl bara avfärda det. Ska vi låta... Ja, det gör vi. Här nu så avfärdar vi. Precis som att vi har... Som vi Fiorentina avfärdar allting som har med tiki-taka att göra. Calcio Fiorentina är vad vi spelar. Calcio Fiorentina. Och då kan vi inte bara liksom hylla Borja Valero lite grann. Det är väldigt roligt tycker jag att följa hans fru framförallt på Twitter. Ja, det gör inte jag. Hon är ute och springer i Cascineparken och hon är ute och spelar fotboll med sin son i Cascineparken. Och samtidigt som hon då twittrar att hon twittrar en bild då på deras son, som för övrigt sjunger Lino Fiorentina helt flytande med lite spansk. Hur gammal brytning. Är han? Ja, men han är 3 år. 3 år. Så det är väldigt vackert. Med Fiorentina tröja med då pappas namn på ryggen. Samtidigt som hon twittrar en bild då, så gör en kompis det i Florens också. Nu är de i samma park och spelar fotboll där. Så jag är snabb på att fånga upp den och säga, nu får du snabbare bort. Lite längre norrut i parken så kommer du stötta på Borja Valeros fru. Och så kommer man då och säger att saker och ting råkar hända. Ha. Det vet ju alla att allting handlar om program. Ja, men han är skön Borja, för han trivs ju väldigt bra i Florens. Och han säger att han har aldrig mått bättre i sin karriär som han gör nu just i Florens. Han älskar staden och älskar invånarna och så vidare. Och det finns ju de personerna som tatuerar in en indian på armen, en Geronimo och så vidare. Det är ju liksom en uppenbar flirt. Det här är äkta. Alltså Borja Valero är äkta. Och han är... Jag börjar verkligen... Det är nästan så att jag börjar han ta till mig honom... Han är den nye Facundo. Ja, Facundo. Kolla, här kommer polisen. Ja, precis. De undrar väl vad vi håller på med förmodligen. Ja. För alla som ser videokackor, är det vi kallar det för. Precis. Kändes som att de var ute på... Men du, jag vill nu ta oss... jag vill ta oss från Borja Valero och den enorma hyllning som det nu var. Vad tycker alltså, du om du hyllar ju honom fullt ut. Men du, vi tar det sen. Vi tar Gonzalo Rodriguez, som ju faktiskt har spelat i San Lorenzo. Och det finns ju en nyutnämnd påve som då har La Tessera 88235, om jag kommer ihåg rätt. Det måste vi också prata om. Ja. Gonzalo Rodriguez. Vill du säga om det? Nej, jag tycker att det är fantastiskt att vi har fått en ny påve. Jag tycker det kan Varför är det så fantastiskt? Nej, men det är intressant. Han har saker och ting att ratta, och det spelar roll att han rattar. Och det spelar roll rimligtvis vem som rattar. Tycker jag verkar vara en väldigt intressant person. Beskrivs ju som är väldigt enkel i sitt språk, tycker jag. Och man gör väldigt stora apparater. Ja, han åker tunnelbana i Rom och pratar med folket. Buss också. Ja, och buss. Flyger economy och allting. Ja, men det är väl storslaget och jätteroligt. Med italienska rötter. Borgogne. Vi pratar som att han har då pappa piemontese
mamma piemontese slash genovese. Okay. Om jag har förstått det. Nordväst helt enkelt jobbar man. Ja, så det tyckte jag var lite fint. Det var underbart kul att läsa igår också de här olika grejerna med det är ju såklart x antal sindaco och lite släktingar hit och dit och det är inte direkt några stora städer som han härstammar ifrån. Han kommer ju verkligen från byar utanför Asti. Mm. Så att Asti någonstans. Där omkring när man producerar så är det bästa italienska vinet. Väldigt gott faktiskt. Jag kommer faktiskt till skillnad från den här solmogna druvorna som du väljer att välja i dig. Jaha. Du får kämpa jag lite tror att jag jobbar primitiv och bara. Du får kämpa lite druvorna där uppe i nordväst. Negro Amaro vet du. Jag kommer faktiskt att tänka på, jag hade ett väldigt, väldigt fint besök i Asti. Om jag berättar lite kort om det en gång. Gärna. Där jag kom dit med bilar. Skulle egentligen inte göra så mycket Asti utan liksom rörde mig någonstans i området. Blev otroligt väl omhändertagen. Jag råkade gå in på Il Covo Granata i Asti. Det vill säga, stort. Vilket slutade med att man kom ner i en bottenvåning där då den lokala Torino-klubben träffades och det var ju någon slags museo i Grande Torino, för det var ju inte dagens turist man hyllade, utan det var ju såklart i Grande Torino. Det var inga stora bilder på Kairo? Nej, det var dessutom före Kairo faktiskt, för det är i början på första halvan av 00-talet, eller vad du kan tänka sig heta. Jättefint. Det slutade faktiskt med att jag fick en... eftersom jag var i Noto Giornalista bla bla bla, så jag var tvungen att få någonting också, tyckte han. Som rattade. Och det slutade med att jag fick affischen från när Brasilien, för Brasilien låg alltså på läger i Asti VM 90. Ja. Så jag går därifrån och har fortfarande hemma då den här affischen att Brasilien minsann kör i Asti. Jag tänker på det är fint med såna här lokala små supporterklubbar som alla lag i Italien har runt om. Det finns ett Viola Club Modena och det finns Viola Club Sicilia som inte är så litet område då, det är en liten by, men det finns också små byar så det är vackert tycker jag. Det fanns ju faktiskt några Borgoglione också i Borgoglione-familjen, det vill säga det finns ju massor i Argentina, så finns det en del där uppe i området kring Asti, men du sa Sicilien och det kommer jag tänka på, det fanns också någon då som fin Viola där Club och då hade åkt till Sicilien helt enkelt. För åka måste man ju i vissa lägen. Kilometri d'amore. Det är det det handlar om. Och det kan också handla om överlevnad och allt möjligt annat. Så att de spreds lite grann för vinden. Nu hämtar man hem honom från världens ände som han själv sa. Ja. Vilket ju var väldigt vackert och poetiskt beskrivet kan man ju tycka. Så nu är exalterad över denna nya påve. Spännande att se, spännande att se. Vad tror du, att det kommer medföra några stora ändringar inom den katolska kyrkan? Ja, vi får väl se. Men bara det att han är den första icke-europeen är ju väldigt viktigt. Nu har vi pratat om att han har sjukt mycket europeiska rötter såklart. Va? Ja. Men han är ju faktiskt argentinare. Han är latinamerikan. I Argentina. Ja, men det var Gonzalo Rodriguez som du var inne på. Med många andra. Zanetti var väl en som jublade över det här. Jag skulle lägga på den här nivån för att koppla det direkt till fotbollen här. Och då menar jag inte bara det oerhört vackra att han är en stolt medlem av San Lorenzo och visar upp sitt Tessera och så vidare. Utan vi har ju faktiskt också den faktorn att de lagen med många argentinare i något läge under den här våren så kommer det användas som ett argument för att någonting går lite extra bra eller möjligtvis lite extra dåligt. Det vill säga de här alla argentinerna i Catania, ja men de blev så uppspelta nu när de fick en påve så att de slog av på takten lite grann. Eller tvärtom, de blev super, du vet, de börjar spruta nu. Effetto pappa kommer, vänta på den rubriken, den kommer sitta. Så att, i min värld så finns det bara en påve, och det är en afrikansk påve och det är Papa Vaigo. Så är det. Du, ni i Fiorentina är ju de som redan har haft en afrikansk mina vänner i Gruppo Chicalasso som också har ett gemelaggio med Gruppo Messico. Och Gruppo Messico består av bara en person. En jävligt skön kille som reste runt i sombrero, vägde ungefär 180 kilo och var 1,60 lång. På alla matcher åkte han. Och ja, en jävligt skön kille. Och hela Gruppo Chicalasso är ett jävligt skönt gäng. De skapade en t-shirt. De gör precis som vi. Ja. Contro Tiki Taka, det är mycket väl en sån t-shirt som de hade kunnat skapa
mitt under säsongen här. Med just då Papa Vaigo med påve. vad säger man? Hatten höll jag på att säga. Men påve, nu kommer jag tänka på det här och spira. Med, kan man dels, första frågan, kan man komma åt en sån t-shirt än idag? Jag såg att bilden tveksamt, cirkulerar ju på Twitter och så vidare igår. Jag skulle kunna ringa ner till min kompis och fråga om den finns kvar. Du har faktiskt lovat mig en annan Fiorentina t-shirt en gång som har med Colino att göra. Så nu här och nu så vill jag påminna dig om att du skyllde mig en t-shirt. Ja, men kommer du ihåg att vi aldrig hittade den? Så att den är också... den har ju liksom gone fishing, den t-shirten. Ja, det var ju... den ska vi fiska upp. Corvino, alltså... det var en ordlek helt enkelt. Ja, en ordlek. Il Pandaleo con il vino, Corvino. Man ser ju istället för il så drar man ihop det och så blir det R istället för L. Oerhört vacker t-shirt. Den borde vi ju någonstans... Tony Formini är en sån klassisk t-shirt där man byter ut L mot R. Vi plockar upp den t-shirten. Vi gör en sån här, det blir en sån här franchise. Jag vill borta på Oregon. Så skulle det kunna vara. Town, att vi, den t-shirten är så bra så den måste återutges. Men hur många, det kan man ju, ni som skulle vilja ha en sån t-shirt med Papa Vaigo som påver. Kan du skriva det så kan vi stämma av lite. Det måste vi göra. Vi måste stämma av. Då kan jag ju samtidigt då påminna om att borta på Oregon, som vi nu kallar det för, så kan man ju då kommentera programmet och kommentera det vi pratar om och så kan vi interagera med varandra. Det är trevligare att göra det tycker jag borta på Orgen än på Twitter bara. Ja, Twitter är ju mest till för att reta ticket-tacka-gänget. Sen när vi ändå är och pratar om Orgen så tycker jag att vi ska nämna det att vi har ju vinnare då av de här fina halsdukarna som Antonia Vizzo hade med sig nere från Il Sud förra veckan. Ja, och som Vizzo ska utse någonstans i kommentarsfältet. Så det vågar inte jag svara på för jag tror inte att han har gjort det än. Men till imorgon när ni lyssnar på detta, då kan vi säga att då ser vi till att Vizzo faktiskt har utsett sina vinnare. Han har utsett sina vinnare och kommer att skicka halsdukarna. Ja. Nu kommer jag knappa på datorn det som vår kära vän Pintus har så svårt för. Ja. Men du, en sak som vi var inne på men som vi måste fortsätta prata om som är jätteintressant. Ja. Nu är vi på Ibra igen. Ja. Men vi är inte på Ibra utan skitsamma, det råkar vara honom. Men hanteringen av Ibra har ju också lett till nu grejer i Juventusland, det vill säga i La Dirigenza Bianconera. Där är ju en diskussion igång om, man kommenterar helt enkelt Ibra och olika aktörer i La Dirigenza kommenterar Ibra. I min värld, jag vet inte om jag har den kronologiska ordningen rätt här, men så börjar det hela med att Nedved, och då som ni som följer oss vet ju det här att Nedved är ju en gammal Raiola. Det var Raiolas, inte kanske första stjärna, men han var ju stjärna En av hans stora stjärnor. Historiskt så är han ju viktig. Men kronologiskt inte först, men kronologiskt före Ibra. Och han och Ibra fick ju någon slags bra feeling när de var i när de var ihop i Turin helt enkelt. Och ni vet ju också att Il Rapporto mellan Andrea Agnelli och Nedved är ju det är inte ens 80 år, de är ju fratelli och allt vad det nu är. Så att det verkar som att eventuellt att den falangen någonstans pushar för en Ibra-grej här nu och lyfta in honom. Och det fick ju en viss broder Elkan att direkt gå in och konstatera att nej, det där, vi behöver inte ha den typen av stjärnor, liksom. Vi gör någonting annat. Det kan ju vara spel för galleriet. Ja, såklart att det är det. Men det är inte säkert. Nej. Du måste spekulera också i att det inte är ett spel för galleriet. En rolig sak att spekulera i där, det är ju vem är det egentligen som bestämmer i Juventus. Ja, vi har ju John och sen så har vi... Men det är ju det jag menar, det är ju det här handlar om. Vi får ett test lite grann på, är allting frid och fröjd? För vi handlar ju faktiskt om att bröderna Elkan, du har ju en som är operativ, först körde sin grej och bestämde fullt ut. Det gick åt helvete, de bara för att överleva var tvungna att göra en förändring. Men det behöver inte betyda att man sitter där borta och är bröderna Elkan och deras mentor Montezemolo, som jag också hävdar någonstans finns här. De sitter inte borta och bara är lyckliga, utan det finns ju någonstans deras... Det är få organisationer som liksom över tid alltid är överens mellan den operativa avdelningen och låt oss kalla det för finance-avdelningen
Och John då, han tillhör ju absolut finance och ser till att ha räkenskaperna till, liksom, gröna siffror, svarta siffror i boken. Det tog ett tag för honom att komma dit, har jag hört. Ja, gjorde du det? Men man ska också komma eftersom ihåg att i familjen Andrea, i familjen Agnelli så är han ju här. Han är capo, precis. Men vi får märkväl en test nu på hela den här sättet att han, jag säger varken bu eller bä, jag bara säger att vi får en test nu på lite grann stämningen, men liksom vad som händer med Ibra, om det inte händer någonting, om det händer någonting. Det kommer säga någonting om hur saker och ting idag, ser idag ut. Spekuleras det ju, idag torsdag spekuleras det ju i Gazettan om att man ska göra en total revolution i det här anfallet. Mm. Och då köpa både Jovetic och Ibra. Mm. Som tillsammans och så ska man ha ska bilda någon superanfall. Superbalkan. För grejen är att vad jag förstår, alla de här revolutionerna handlar ju om att Vucinic är faktiskt den enda som ska vara kvar av dem som finns nu. Ja. Eller han och han ska funka ihop med Ibra och Jovetic. Ja, det blir 3-1 i alla fall. 3-5-2. Det låter som att det är 2-1 för mycket. Ja, det känns som det. Även om vi är svaga för itch, menar jag. Så men vi är mer svaga för... vissa itch. Ja, Vucinic i det här fallet. Ja, Montenegro. Ja, så är det ju. Montenegro är man ju... Det är ju för övrigt väldigt, väldigt tråkigt. Skulle att kunna ha, Montenegro skulle kunna vara ett eget binario om det nu fanns någon duktig montenegrin. Nej, men jag ser mycket symbolik i det. Kommer du ihåg att vi drack rött vin från Montenegro? Absolut. Så, smakar sådär. Väldigt, jag tänkte ju säga att det var väldigt gott. Nej, jag säger att det smakar sådär. Hur som helst, det finns ju inte kvar längre på vårt kära systembolag. Nej, det finns inte det. Vi har ju en vän som ska med på din resa som är en vinvän. Han är vän del Cac och han är också vän del Vino. Ja, precis. Han borde ju någonstans recensera det här Montenegrino-vinet. Vi kan väl sätta honom på... Jag går härifrån sen. Är det ett tänkbart binario? Ett vinbinario? Ja. Alltså, ja. Mm. Det ligger i planering någonstans. Att vi ser att vi liksom tar kliv och jobba, vi tänker nytt och vi står inte bara och trampar. Och så vidare. Så är det. Så är det. Men vad bra, och det får oss ju då osökt över på just Torino. Gör det? Nej, det gör det inte. Det trodde du ja, att du skulle prata nej, men om jag Torino. Jag pratar gärna om Torino, det vet du ju. För jag kan säga så jag här. Jag har faktiskt fått kritik, eller jag har inte alls fått kritik, nej. Men jag har fått, om jag säger så här, bekymrade lyssnare har sagt till mig att när vi här står här och konstaterar att det är den Granata-sidan, att det är den vinröda sidan av Turin där vi hör hemma. Aha. Så finns det en del vitsvarta som precis där de hör det, då blir de väldigt ledsna där ute. Och sen och tänker så här att, ja men hörde jag rätt eller sa de verkligen det? Ja, vi säger ju verkligen det, för jag har sagt det ganska många gånger nu. Men sen så tänker de, ja men vi är så bra killar ändå så vi får väl någonstans säga det. Men de blir lite ledsna där ute. Ja men de kan inte jag inte göra för dem säga att jag är vinröd. Så är det. En annan intressant vara det, bara. Det vara så. Bieffekt som jag tänkte att vi skulle ta upp. För att alltså bara för att förstärka det så är det ju så här att om Juventino vill komma hit och prata så är de jättevälkomna. Vi pratar gärna Juventus som ni märker. Vi säger så här, jag vill då påminna om att det fanns en Juve-inbjudan på gamla videokack. Och den inbjudan, den var väl liksom typ 2-3 år gammal nu, men det kom aldrig någon. Så. Men det och finns jag menar, du tog in en bloggare som chefredaktör på Eurosport. Din första bloggare du tog in var ju Juventino. Bara en sån sak. Ja, han var ju alldeles utmärkt bra. Är alldeles utmärkt bra. En annan bieffekt av det vi håller på med är ju att, vad jag har förstått nu, så finns det en del t-shirt-mottagare som har fått problem hemma. Och då är det kanske de som lever i en relation. Där deras äkta, eller andra hälfter, eller äkta hälfter, eller vad heter det? Undrar då vad Kilometri d'Amore och Idea Lodi, liksom, vad betyder det? Ja, och då ska du reda ut det nu? Eller? Nej, det tänkte jag inte alls göra. Däremot så tänkte jag bara konstatera att jag fick höra då att det var någon som tyckte sig ha behövt hålla på i 2 dagar för att förklara vad Idea Lodi någonstans betydde. Men jag väljer att se så här istället. Det blir en väldigt intressant fotbollsdiskussion i det här hemmet som egentligen såklart handlar om att tröjmottagaren har accepterat i dialog. Ja, men det är klart, flytta ner honom, ta den offensiva spelaren, lägg honom längre ner i banan, det vi pratade om tidigare. Men den äkta hälften är ju precis tvärtom.
det är en försiktig general istället. Eller generalissa. Hon är inte alls med på det här med att flytta ner en offensiv spelare långt ner i banan. Hon vill köra safe istället. Hon vill göra som generalen i Roma. Precis. Sätta försvaret. Hon är mot det och hon är pro Andreazzoli. Ja. Men det är skönt att vi rör om ut i folkhemmet. Verkligen. Gillar det vi... visste du inte, eller hur? Nej, det är ingen aning. Det här är en nyhet. Trevlig nyhet. Ja, jag tyckte det var kul när jag fick höra det. Vad är det senaste om generalen då? Ja, det är väl att han är general. Ja. Eller så är han inte general. Ja. Nej, men generalen... Det senaste med generalen... Han tuffar ju på. Han kommer inte att förlora många matcher. Men Nej. Det intressanta är ju... Och vi kommer att prata om det i varje program fram tills vi vet svaret eller inte. Det är om han får sitta kvar helt enkelt. Mm. Någonstans har man ju väldigt svårt att se att han skulle få göra det. Men han går ju jävligt fint. Och han går vi kan ju då få en sommarmercato på tränarsidan där Roma, Inter, Milan, Napoli får nya tränare. Mm. Och hur många av dem vill ha Montella? Ja. Egentligen. Svaret, jag skulle räkna bort Roma där, för av prestigeskäl kan inte Roma backa bandet och ta Montella nu. Och han kan inte ha prestigeskäl. Nej, så de andra skulle nog kunna tänka sig. Det tror jag ju. Spännande. Även om jag tror väl ser du någon ritorno till Calcion? Alltså tränar ritorno. Det verkar ju som att Spalletti är lite trött där borta, tycker jag. Även om man hela tiden då försöker förstärka bilder av honom som nöjd. Ja, jag vet inte riktigt. Men han känns väl... Jag tror inte på någon ritorno. Jag tror liksom... Alltså Capello är ju... Ja, men det, han är också lite äldre än de andra kanske. Va? Men den är mycket väl att förlora. Mycket att förlora. Allt att förlora. Men man ska inte räkna bort en ritorno trots allt. Nej, det ska man aldrig göra. Det är bara onödigt. Men här och som nu... att det är någonting dåligt. Som att man bara har någonting att förlora. Men det intressanta är väl lite grann Ancelotti. Mancini kan jag fortsätta. Ancelotti sitter ju inte ett år till i PSG. Nej, och där har man ju den här han grejen. Han har ju flirtat med Rom förr, så att säga. Men där känns det som att det är någonting där som inte riktigt lirar. Sen om det är mellan Baldini och Ancelotti. Ja, men det är någonting vem som inte sitter kvar funkar i den ledningen i sommar? Fan vad mycket spännande grejer det ska sitter hända. Kvar, det vet vi. Ja. De andra kan få röra på sig. Vi kan väl också passa på att kommentera att det här är ju dagen efter beskedet om att det amerikanska Roma, det nya Roma då har skrivit kontrakt med Nike. Och vad vi tycker om det behöver vi egentligen inte säga, utan det är väl ganska uppenbart vad vi tycker om det. Vi tycker såklart att det är vedervärdigt. För att inte använda ord, jag brukar väldigt sällan använda ordet äckligt om, framförallt inte om mat, men att Nike är i Rom med Roma, det är äckligt. Okay. Ja. Det är vedervärdigt fullt ut. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag ska väl ha någon åsikt här också. Nej, men det är klart att du ska det. Ja. Jag, du är ju ingen Roma-lover direkt. Men nej, precis. Och det är där någonstans saker och ting bråkar nöjd, i mitt huvud. Du säger allt, eller hur? Ja. Det är ju väldigt mycket Nike över framtida Roma. Ja, så är det ju. Sen är det ju väldigt samtidigt roligt så har att de se... ju, jag vet inte om du har noterat det, men nyheten om det här nya Roma Away Card. Man har ju då pissat på Tessera del Tifosi under en lång tid. Vilket ju är snyggt gjort, måste man säga. Mycket det har snyggt de gjort väldigt bra. Och vad jag har förstått via grabbarna borta på Solo Calcio, Lindgren och Gustafsson. Bra gäng där för övrigt, solocalcio.se. Mycket fina grabbar. Träffade dem i söndags och hade en rejäl holmgång när vi kollade på fotboll och hade trevligt tillsammans. Hur som helst, det verkar vara så att man som svensk kan få det här kortet och åka på bortamatch och stå i bortaklack. Vilket är såklart en jättestor såklart, nyhet och kul. Och kanske då om man inte åker så ofta, framförallt i slutet mot säsongen när matcherna betyder väldigt mycket. Att vem, en så kallad liksom inte superduper ultra som Lindgren och Gustafsson, men liksom en romanista som åker lite då kan åka ner och se en bortamatch tillsammans med sina bröder i Roma-klacken. Det är kul. Fint. Åka ner ska man. Det är viktigt att åka ner. Ja, det är där man någonstans jag ska också säga det. Bara sådär. Lärneby som är gammal medförfattare med Malena och skrivit Disamore. Han kommer ju börja blogga nu.
på Solo Calcio. Det ska bli lite kul att följa. Ja, Laziale. Ja, Laziale. Både Göteborg och Laziale. Det är inget fint visitkort man kommer med. Skoja med er. Ja, jag är ju från den eller delen inte. Av landet. Eller vad det nu var. Ja, men det ser vi fram emot. Ja, vi hoppas att det blir bra. Ja. Det blir säkert. Var var vi någonstans? Ja. Jo, vet du vad jag ville komma över till? Även om du ville säga någonting mer om det vi just pratade om. Men annars så vill jag bara nämna, att, eller inte bara nämna, prata om att Livorno åker till Verona nu redan på fredag. Det vill säga när ni typ lyssnar på det här programmet. I en scontro diretto i kampen om en direkt plats till Serie A. Ja, och inte bara scontro om det, utan scontro om allt. Scontro total. Precis. Det är det här programmet heter. Och vi har ju redan sagt, vi har ju redan bestämt eller konstaterat hur Serie B kommer att sluta, eller hur? Vilka som går upp och går hit och går dit. Backa bandet då, Ja, men grejen att den enda grejen som vi någonstans funderar på, det är ju den andra direktplatsen. Vem tar den? Är det Livorno eller är det Hellas? Det är någonstans, för mig är det i princip det enda frågetecknet i det där. Så är det. Därför blir matchen såklart extra intressant och det man kan känna där är väl att det är ju såklart väldigt, väldigt mycket mer spännande att få upp Hellas. Nu vet ju du vad jag tycker om Hellas. Vi har bråkat om Hellas så mycket som helst. Vi kommer alltid bråka om Hellas. Men det är ändå mer intressant att få upp Hellas. Det finns en annan utväxling i det. För vi har redan sett vad Livornos utväxling i en högsta serie är. Det är inte så att Spinelli kommer göra någonting som är bättre än vad han gjorde då. Det var väldigt vackert och vi har stor respekt för det Spinelli har åstadkommit. Och det han har åstadkommit i när han har varit uppe i högsta serien. Men nu är vi sugna på att se Soliano, vi är sugna på att se Setti. Vi vill se hur långt de kan ta det här Hellas-projektet. Ja. Det lät som att jag vill att Hellas ska vinna på fredag, vilket jag inte vill. Nej, men det vet vi att du inte vill. Det behöver vi liksom inte ens förtydliga. Intressant också. Men är du väldigt mycket pro-Livorno i en sån här match? Eller bryr du inte speciellt mycket? Ja, nej, jag är inte pro-Livorno. Men intressant ändå. Nej, du är inte pro-Livorno. Nej, det är jag inte. Däremot, för när du, ja, men det var det, jag tänkte bara komma till det. För det jag är det pro är väldigt, Empoli. Ja, jag ville göra den övergången. För när vi var, det har vi sagt flera gånger, men när vi var allihopa då i Toscana och skulle se Livorno och Hella, så bad du att åka till Empoli. Och det är väldigt tydligt. Och Empoli går ju som tåget med 79erna, 79ers. Dina... Mina killar helt enkelt. Macaroni. Klasse och Tavano. Ja. Det är faktiskt intressant och det är också någonting som, alltså samtidigt som det bevisligen fungerar väldigt bra i Serie B, så tar jag också det som ett, men det är också beviset på vad en eventuell utväxling i en högsta serie skulle vara för Empoli. Det finns egentligen ingen utväxling som jag ser det. Däremot är det intressant att de går så pass bra som de gör, det måste jag säga. Och, jag skulle ta tillfället i akt och titta lite grann på de här, alltså Empoli, Varese och så vidare, de som ligger här på playoff-platserna. Vi pratade tidigare om vilka eventuella förändringar, kanske tränarmässigt men också dirigentemässigt som skulle kunna ske i toppen av Serie A. Ja. Vi har ju en liknande situation i Serie B, eller den är inte alls liknande kanske, men vi kan ändå kommentera den, för att där kommer inga förändringar ske. Det kommer inte ske någon förändring som vi konstaterar i Sassuolo. Det kommer inte ske någon förändring i hela Verona. Det kommer inte ske någon förändring i Livorno. Det kommer inte ske någon förändring i Empoli. Det kommer inte ske i Varese. Spezia, som du säger mycket korrekt. Där är ju det stora frågetecknet. Där finns det mest pengar. Där har det redan hänt. Inte bara tränargrejer. Märk väl, jag pratar inte om tränargrejer utan jag pratar på dirigentnivå. Okay. Men dirigente, där kommer det kunna hända. För Spezia är ett fortsatt frågetecken som mycket väl kan bli ett utropstecken på något års sikt och så vidare. Så att med andra ord en ganska, som jag ser det, ganska Spezia kommer ju bli intressant att följa, för de statisk. Kommer ju satsa. Det kommer de att göra, men en ganska, i min värld då, mitt resonemang här, vet, det är en ganska statisk, alltså lagt kort ligger rätt mycket i Serie B-toppen så som det ser ut nu. Och om vi då pratar om Serie B-toppen nästa år, där jag inte nödvändigtvis har med Pescara, men jag har garanterat... Men Lecce! Nu gissar jag Lecce här. Nej, men jag förstår vad du menar. Men däremot ett Siena som också är i samma situation, eller samma situation, men de är i en situation där det kommer hända mycket i sommar. Om de åker ner i Serie B. Ja, de har ju verkligen fått fart. Med en ägare som uppenbarligen då har...
går i tankar om att inte vara kvar. Nej, han har. Och vad händer om man går i Serie B? Pallar man? Ciao Stefano. Men det är en jättebra och intressant fråga och du förstår ju redan vad mitt drömmöte och vad jag hoppas att vi ska kunna göra den till hösten, höstresan vi gör som du per definition, man kan göra många höstresor, men en höstresa som man alltid måste göra är ju Varese och Turin, och den ska vi göra såklart igen nu när nästa säsong startar. Såklart. Och hoppas jag ju att dels att saker och ting har hänt i Serie C, att Lecce har gått upp där och att spelschemat ligger som det ligger, det vill säga att det är Varese Lecce vi tittar på och sen åker vi vidare och tittar på match med Toro. Så. Den resan ser jag fram emot i Superga. Linbanan. Det finns mycket vackert att titta på det. Och vi kanske ska lägga till att vi åker då till den nya påvens hemtrakter och tittar också. Och dricker lite Asti. Ja. Och kanske att jag kan få titta ner i Covo Granata igen. Det var ju länge, det var 10 år sedan jag var där eller något. Det var länge sedan. Det borde vi göra. Det borde så vi göra. Ta oss lite utanför. Han som rattaren var inte jätteung. Nej. Det vill säga Lex Grande Torino någonstans. Så att det, om man nu ska vara lite elak mot det. Att han... Det är ju Torino-supporterna. Det är ju de som håller på att dö. Så är det ju. För att det är en kid som håller någonstans på jorden. Mm. Eller många gör ju det. Om jag säger att du ska få ett slutord här. Att vi ska börja runda av. Vad säger du då? Ja, för att, alltså att det är kallt. Ja, det är framförallt kallt. För att det är kallt. Men tiden springer också ja, fast, på. Även fast om tiden, vi har ju numera, vi kan ju köra 2-timmarsprogram har jag hört. Frågan om vi kan, men ja, vi kan köra långa i alla fall. Vi kan testa. Långrökare. Ska vi säga någonting om att vi går i tankar också på att ha ett litet extra kilometer kan... lite då? Ja, vi går i tankar där. Ja, vi har inte riktigt... Men, vi går i tankar helt enkelt. Tankar går vi. Än så länge definitivt. Så är det ingen rök som sipprar ut, varken svart eller vit eller lila. Nej, ja, det är väl våra andedräkter då i den här jävla kylan såklart. Som sipprar. Nej ja. Men så är det. Nej men vill du säga någonting innan du fryser ihjäl? Ja, tiki-taka is dead. Då säger jag kontro i tiki-taka. Och sen säger jag också, gå in nu och kommentera. Anledningen till köp att köp tröjorna för helvete. Köp tröjorna framförallt. Nej, framförallt kommentera. Det är framförallt det viktigaste. Kommentera. Nej, men och sen så ska jag säga att inte om jag ska be om ursäkt, det ska vi inte göra. Men anledningen till att ni har lite extra kringljud idag är för att vi står på Sosta under lunchtid. För att du ska åka till Götene, eller du skulle ha åkt till Götene idag. Men det gör du inte. Så därför har det varit lite extra brus. Jag hoppas att ni kan stå ut liksom. Och sen vill jag bara säga att vi är tillbaka nästa vecka. Det är vi definitivt. Och då kommer jag ha Selmosson-nyheter. Ja, mycket jo. Intressant. Så missa inte nästa veckas Kilometer Amori. Gå nu in och prata med oss på kallkörkorso.org. Ha en fin helg. Bon weekend. Sabato. Na balata. Shit vad kallt. Skaka faktiskt. Det är... Nej men du vet, man känner att man står och kommer in i den där. Ja, det är intressant.